مولانا رسول الله وآله وصحبه الطيبين الطاهرين. Mina bröder, mina systrar. Jag är inte så duktig att prata på svenska, men vi kan försöka att komma fram med några ord till er. Sheikh Khamis, varför vi är här, i den här platsen. Och jag tror att jag är jätteglad som jag har varit här med er. Vi har gjort mycket salat och salam ala Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Och det är en stor sak i våra livet här i Sverige att skydda identitet. Först, vi muslimer som bor här i Sverige. Vi är svenska. Eller några ska bli svenska. Men i alla fall, vi är muslimer. Du och jag och hon och han och de och ni. Och varje grupp här i Sverige skydda sin identitet. Och därför gamla och vuxna, de har, eller vi har, stor ansvar mot våran barn i det här landet. Våran barn som född i Sverige, de tycker att de har ingen relation med sina länder, eller gamla länder. Men våran gamla land ligger och finns i våran hjärta, eller våran hjärtor och våran hjärna. Hela tiden. När du vaknar på morgonen och tittar på spegeln, vad ser du? Du har ingen lysa håret eller gröna ögonen, eller hur? Vi ser du som du. Och vi är jätteglada att bo här i Sverige. Sverige hjälper folk att skydda sin identitet. Det finns grundlagar, det finns regler, det finns skolor och staten och alla hjälper på den här vägen. Men vi måste kämpa. Folk ska hämta inte till oss våra rättigheter till framför dörren och knacka på dörren. Men vi behöver kämpa. Och för att kämpa vi behöver jobba tillsammans hela tiden. Vuxna som har jobbat så mycket och de ska lämna några uppgifter till ungdomar som sen efter några år ska lämna uppgifter till barnen och så vidare, generation efter generation. Och våra största uppgifter, det är vår identitet, vår religion, vår relation med Allah subhanahu wa ta'ala, vår relation med profeten sallallahu. Varför vi har samlat här? Vi har samlat på grund av Allah subhanahu wa ta'ala vill att vi samlar i den här platsen, i den här tiden. Han vill se oss göra salat och salam ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ser oss samla och äta tillsammans, dricka tillsammans och känna varandra och prata med varandra. Och profeten sallallahu alaihi wasallam, det första flykting i våran umma, det var profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Han var tvingad att flytta från Mekka till Medina. Han älskade Mekka.
Han varit kär mot Mekka, men har tvingat att flytta från Mekka till Medina. Och efter några år har han blivit en riktig människa från Medina. Han glömde aldrig Mekka, men hans död i Medina. Med Ansar, Ridwanullahi alayhi. Profeten sallallahu alaihi wasallam och hans historia och hans sunna visar väg till oss, till våra framtiden. Jag eller du, vi är inte första människa som flyttat från ett land till annat land. Profeten sallallahu alaihi wasallam har flyttat från Mekka till Medina. Han kämpat och han jobbat så mycket, så hårt för att bygga Medinas samhälle. Han blivit från Medina och han byggt den här samhällen i Medina. Han sa aldrig att jag har Mekka, jag ska tillbaka till Mekka. Och när han vunnit mot Quraysh, han satt några dagar i Mekka, men han tillbaka till Medina. Skyddat honom, gett honom så mycket, gett honom trygghet, kärlek, gett honom allt som en stad eller ett jord kan göra till en människa. Därför profeten sallallahu alaihi wasallam, han glömde aldrig Mekka, men han bodde i Medina. Och han dög i Medina. Och han varit kär mot Mekka, varit kär mot Medina. Det är hans liv, hans historia, hans sunna. Vi kan lära oss från honom som en ideell människa till alla muslimer. Vi som muslimer, vi måste bli stolta att vi är muslimer. Man kan bli stolt att säga, jag är stolt att jag är muslim och jag är stolt att jag är svensk. Båda två. I Sverige det finns trygghet. Det finns frihet. Eller hur? Man kan bli stark och bli stolt och kan tjäna pengar. Och islam har kommit för den här saken. Har kommit med trygghet och trygghet till alla människor. Vi har tagit en del av vår religion i det här landet. Och profeten sallallahu alaihi wasallam har lärt oss att tacka. När man tackar en människa, det betyder i den här tiden man tackar Allah subhanahu wa ta'ala. Tackar Gud. Det finns mycket att säga och det finns mycket att lära oss från profeten sallallahu alaihi wasallam. Men det finns några saker som är speciella för muslimer. Vi har våra speciella saker och vi har våra hemligheter också. Vi behöver skydda våra hemligheter. Och Anas Ridwanullahi alayhi, han uppväxte med profeten sallallahu alaihi wasallam. Och profeten sallallahu alaihi wasallam lärt oss hur vi handlar och tar hand om barn. Och han behandlat Anas som hade 7 eller 8 år som en vuxen människa. Han pratade med honom som en vuxen och han gav honom uppgifter som en vuxen människa. Och den här är jätteviktigt. Och profeten sallallahu alaihi wasallam i hans sira och hans sunna, han säger vi har 3 delar. Första del, leka med barn.
Att vuxna leker med barnen. Efter 7 år, föräldrarna, de börjar uppfostra barnen och lära dem. Och när man blir 14 år och över, profeten sallallahu alaihi wasallam säger att ni måste bli kompisar. Föräldrar blir kompisar. Och efter 21 år slippa honom eller slippa henne i fred. Den här profeten säger den här. Den här regeln kommer från profeten sallallahu alaihi wasallam. För 1400 år sedan. Och den här är jätteviktigt här i Sverige. Flera föräldrar, de har svårt att ta hand om deras barn. Hur lång tid man sitter med sina barn? 1 timme, 2 timmar, 3 timmar. Man börjar jobb klockan 7 eller klockan 8 eller klockan 9 eller klockan 6 på morgonen. Och barnen, de går till skolan och sitter i skolan från klockan 8 till klockan 3 eller klockan 4. Tillbaka hem och äta lite mat och spela spel och sitta framför TV och göra några uppgifter. Men hur lång tid mellan föräldrarna och barnen? Jag vet inte. Det är olika. Det kan bli 1 timme per dag. 2 timmar max. Och sen de måste sova klockan 8 eller klockan 9 och vakna till skolan nästa dag. Vi har inte så mycket tid med våra barn. Men samhället har mycket tid med våra barn. Skolan har mycket tid med våra barn. Lärare har mycket tid med våra barn. Dagis, de har mycket tid och längre tid. Det betyder att de ska ha om oss. Vi behöver tänka på det. Därför profeten sallallahu alaihi wasallam efter 14 år säger man måste bli kompis med sina barn. Det är bara kompisar som pratar om deras hemlighet eller små hemligheter. I den här tiden efter 14 år, den här små hemligheter, de blir jätteviktiga. Pojkar vill ha en kompis som pratar och säger någonting, fel eller rätt. Föräldrarna ibland behöver höra från dem vad de säger. Därför profeten sallallahu alaihi wasallam har gjort det. Och har lärt oss hur kan ni göra det. Och att man blir tålamod. Ibland kan ett barn säga någonting som du tycker, eller jag tycker har född på annat land. Att den här saken är fel. Men han eller hon tycker inte det. Hur kan balansera med de två saker? Mellan vad tycker du och vad tycker han? Vad tycker jag och vad tycker hon? Och profeten sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Anas ridwanullah, han berättar om hans relation mot profeten sallallahu alaihi wasallam. Han sa: jag har varit bredvid profeten sallallahu alaihi wasallam mina cirka 10 år. Och han aldrig sagt till mig, det har gjort någonting fel. Och han aldrig tjafsat mot mig. Och han aldrig slog mig. 10 år. Aldrig tjafsat med varandra. Och hur många gånger vi tjafsat med våra barn? Vuxna barn, varje dag. Ibland då barn de tycker det är kul att tjafsa med varandra. Om de gör inte det, då blir det är tråkigt den här dagen. Men den här, då blir att tjafsa med barn tycker det är kul. Föräldrar, då blir det inte kul. Det blir jobbigt för dem. Det finns stress i jobb.
Det är stress i samhället. Det är stress, jag vet inte, och hör hela tiden dåliga informationer från media, från tv och invandrare och integration och så vidare och så vidare. Och när man kommer hemma vill bara släppna av. Och barnen, de vill inte släppna av. De vill sitta bredvid sina föräldrar och sina mammor och prata med dem, tjafsa med dem. De tycker det är kul. Vi tänker olika, annorlunda. Men profeten sallallahu alaihi wasallam, han lärt oss hur vi handlar barn. Och hur barn tar hand om sina föräldrar. Det är jätteviktigt att tillbaka till sunnat profeten sallallahu alaihi wasallam. Profeten sallallahu alaihi wasallam akhlaq, det är inte motsats med moderna moraler. Med moderna moral, de har fått mycket från profetens moral. När man tänker att höja nivå, det finns i Koranen, det finns i Sunna, det finns i sirat profeten sallallahu alaihi wasallam. Hur han behandlat barn, vuxna, kvinnor, männen, tjejer och så vidare. Hur han behandlat rika och fattiga människor. Därför är det jätteviktigt. Och den här jag kan säga till pojkarna och tjejer. Det är viktigt att tillbaka till profeten sallallahu alaihi wasallam och läsa lite grann om hans historia. Kanske föräldrar de läst så mycket. Men kanske kan ni bli duktiga om dem. En möjlighet att läsa på svenska eller på andra språk. Om profeten sallallahu alaihi wasallam. Vilka relation har haft med barn, med männen och med kvinnor. Och tanken att han varit som flykting också. När du läser att han varit flykting, han flyttat. Och hur han levt den här situationen. Utan papper, utan pengar, utan hem, utan identitet, utan gamla grannar, gamla familj. Allt är försvunnit. Och han tagit en lång resa. Men kanske som har född här i Sverige tänker inte på den här saken. Som född i Sverige säger jag i svensk, jag bryr sig inte på den här saken. Men har du säker på det? Och vi tittar mycket på TV, vad finns? De pratar om oss. Invandrarna är dåliga, eller hur? Muslimen är terrorism, eller hur? Du säger rätt eller fel? Rasism är hojat. 20% av svenskarna, de har röstat, valt en rasistparti som vill inte dig och mig och hon och han i det här landet. Men vi säger i det här landet, i deras land och våra land också. Vi har två land. Hemland och den här landet. Och vi ska jobba på den här. Och vi har två identiteter. Vi är muslimer och vi är svenskar samtidigt. Och vi ska kämpa mot den här två sakerna. Och vi ska leva i det här landet som muslimer och som svenskar. Och vi glömmer aldrig våran bakgrund. Våran bakgrund är en muslim. Som glömmer deras bakgrund, de kan aldrig bli någonting annat
Aldrig. Jag heter Abdelmajid, du heter du heter och hon. Du kan byta namn. Byta efternamn. Du kan inte byta hjärna. Du kan inte byta hjärta. Du kan inte byta kroppen. Aldrig. I våran identitet, det är lika våran kropp. Vi kan inte byta. Men vi kan förbättra. Och profeten sallallahu alaihi wasallam, han ger oss, den har hämtat in i ljus som heter Koranen. För ljusa våra livet. Och vi kan läsa Koranen. Vi kan be. Vi kan leka. Vi kan göra business. Vi kan jobba. Vi kan studera. Utan att glömma att vi har en bok som visar oss. Den här är förbjudet. Det betyder haram. Och den här är halal. Det haram är haram. Förbjudet är förbjudet. Och det halal är halal. Och folk med tiden, just nu, folk de tittar på oss. Tittar på dig och på mig. Och de frågar hela religion. Vad är islam? Och de har 2 platser för att kan hämta informationen. Det finns TV. Eller hur? Och det är lätt att man hämtar information från TV. Det är enkelt från TV och Facebook och Twitter och så vidare. Det är helt enkelt. Och det finns annan plats. Den här platsen heter du och jag. Vilken information ska jag ge till dem? Och det blir en konflikt mellan oss och mellan massmedia och mellan TV. De säger att profeten sallallahu alaihi wasallam har varit en snäll och vacker och fin människa. Men muslimen är terrorist. Varför? Det är en viktig fråga vi måste tänka på allihopa och hitta en svar. Jag hoppas att vi blir ambassadör från profeten sallallahu alaihi wasallam. Vi ska bli inte 100%, men kanske du 5% och jag 1%. Och vi kan samla 5 med 1, och det ska bli 6 muslim med 3 och 4 och så vidare. Vi kan inte bli 100%. Och de ska visa alla människor att vi har ärvt någonting viktigt från profeten sallallahu alaihi wasallam. Och de ska säga, aha, nu är riktigt muslim. Och vi är glada och vi är stolta att muslimer finns i Sverige. Ska visa dem att de har varit rätt när de accepterat oss att komma till det här landet, eller hur? Och vi har blivit lika andra människor. Vi har byggt, studerat och jobbat och gjort allt fint till det här landet. De väntar på det. Vi har en konflikt mellan massmedia och oss. Vem ska vinna sist? En person. Vem den här personen? En tålamod människa. Vi behövs inte explodera. Eller bli arga. Eller ledsna. Eller man blir förbannad. Att de säger den här är TV. Det är muslim. Och det är och gör det. Nej. Ta den här och ta lugnt. Och behandla dem med ett fint sätt. Och profeten sallallahu alaihi wasallam har lärt oss den här. När han flyttade till Taif. De kastade stenar mot honom. Och han profeten sallallahu alaihi wasallam. Bästa människa i hela världen. Allah subhanahu wa ta'ala skickade till honom Gabriel. Med annan bergens ängel. Och sa till honom. Jag jobbar med dig. Eller under dig.
om du säger till mig, vi ska döda alla som bor i det här området. Men vad sa profeten sallallahu alaihi wasallam? De kastade stenar mot honom. Och han blödde. Men vad sa han? قال اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. Förlåt dem. De vet ingenting. Och på andra sidan, han sa till honom, لعل الله يخرج من أصلابهم من يوحد الله. Jag hoppas att den här människan ska föda barn och den här barnen som ska bli muslimer sen. Och vi ser den här. Flera svenskarna, de blir muslimer tiden. Du kan inte säga jävla svenskarna. Men kanske han ska bli muslim imorgon. Och kanske hans barn eller hans flicka. Kanske du ska gifta med henne imorgon när hon blir muslim och du säger gifta mig med en svensk. Eller hon säger gifta mig med en svensk, en muslim till svensk. Och det ska bli stort. Hon eller han ska bli stort om det här. Ja, jag har hemma en muslim som är svensk riktigt. Vi har ingen bevis att alla ska gå till helvete. Jag vet inte, ska bli jag imorgon. Jag är där muslim, det ska bli imorgon. Flera muslimer som har kommit till det här landet, de har varit snälla och fina. Nu de äter gräs och dricker alkohol, eller hur? Och flera som har kommit som maffia. Och de har blivit jättefina och jättevackra människor. Och de går till moskén varje dag. Och de blir framgångar i moskén. Vi har ingen bevis, mina bröder och mina systrar, att säga den här är dålig. Men vi har en bevis att säga den här är fint. Att lära oss säga fina ord till folk. Och när man säger fina ord till folk, han blir och hon blir fint i hjärta och hjärna och pratar hela tiden. Därför profeten sallallahu alaihi wasallam, han sa العلم بالتعلم والحلم بالتحلم والخير بالعادة. Allt man kan lära sig. Vackra saker, du kan lära mig sig vackra saker. Om du säger varje dag, hej, god morgon, salam alaikum, hej, god morgon, salam alaikum. Om jag tycker inte om dig, men du säger salam alaikum varje dag. Varje dag. Det kommer en dag som kanske ska krama dig. Den här tar lång tid, mina bröder, mina systrar. Men man behöver bli tålamod som profeten sallallahu alaihi wasallam. Nas Allah subhanahu wa ta'ala, fråga Allah subhanahu wa ta'ala att ge oss iman. Och den här imanen visar oss rätt väg till Allah subhanahu wa ta'ala. Och till sunnat profeten sallallahu alaihi wasallam. Och nas Allah subhanahu wa ta'ala fråga honom att vi blir en riktiga ambassadör från profeten sallallahu alaihi wasallam till alla människor. Och sist, jag tackar er allihopa att jag har gett mig den här chansen att prata. Jag är inte bäst i den här folket, men jag har chans att prata till alla och alla. Och man måste tacka Allah subhanahu wa ta'ala att man kan prata och folk kan lyssna. Och det är en stor nämna. Tack så mycket och tack snällt och tusen tack. Alhamdulillah Rabbil Alamin.